Dag 2B är slut och mig vetligen har Christian Öhman samlat ihop mest mark utav svenskarna. Hur mycket har du? 250 lite drygt. Hur känns det då? Jättebra, såklart. Ja, ja. Vad tycker du om dagen? Nej, den känns jättebra. Jag sitter nästan på samma bord hela tiden med samma spelare och har haft jättebra kontroll. Och det känns som att jag kunde göra lite grann som jag velat faktiskt. Mm. Har du slagit ut mycket spelare? Tre, fyra kanske eller något sånt där. Det har varit mycket små potter där jag har slagit om och folk ger upp ganska lätt. Så Vad är den största potten du har vunnit då? Jag vann ju en stor när jag floppade kåk mot en killes SS. Och han tyckte väl att det skulle vara bra i alla fall. Men då tror jag att den var på 100. Den borde ha varit på 120-130 ungefär. Mm. Var det för att du hade spelat mycket händer, tror du, som du fick? Ja. Jag hade slagit om i princip två händer innan och visat bluffar eller vad man ska kalla det, semi-bluffar. Så han var ganska säker på att han skulle stå, tror jag. Flopp en gång dam 4-4 och då hade damerna, och han orkar inte lägga sig näs helt enkelt. Nej, han spelar nog ganska fel tycker jag. Han bettade ut jättehårt på floppen och tänker att ta sig innan bara. Och sen på turn så kommittar han sig jättehårt och bettar i princip pont igen. Och då vet jag att han har SSL, så du bara ställa in hans synar. Ja. Så att, det var väl ett misstag från hans sida, men jag var glad. Det är bra. Okej, och som vanligt, stark? Ja. Ja. Ingen trötthet? Nej, lite ont i huvudet, men jag har fått dricka lite vatten. Men jag känner mig pigg, jag kan spela en dag till. Okej, en dusch och dricka lite vatten då innan du går och lägger dig, så ses vi imorgon igen. Det låter bra. Ja, hej.